Välkommen. De här två försökskaninerna ska nu försöka spendera 10 timmar i världens tystaste rum i Sverige. Världens tystaste rum i Sverige hittar vi på Luleås tekniska universitet. Och nu ska vi se om det går att spendera 10 timmar i rummet. Eller om det kommer att göra en galen. Varför är Jennifer med? Va? Det har varit min grej att göra saker i 10 timmar. Men helt plötsligt så, när vi hörde att jag ska spendera 10 timmar, då bara, gör det också. Ja men vi kände, Viktor, att du var inte nog. Jennifer är sällan tyst, men har också ganska dålig hörsel. Kan det här vara den ultimata kombon för att överleva i det tysta rummet? Viktor har 2 öron som han använder flitigt i sin vardag och även på fritiden. Men kommer det att hjälpa eller skärpa honom under de kommande 10 timmarna? Så vad väntar ni på egentligen? Stig in i tystnaden. Här inne så finns världens tystaste rum i Sverige. Och ni två ska försöka spendera 10 timmar där inne. Mm-hmm. Vi har pratat med några som jobbar på den här faciliteten. Och de säger att det kan vara otroligt obehagligt att vara där inne. Jag heter Örjan Johansson och är då professor och även ämnesföreträdare i teknisk akustik här vid Luleå tekniska universitet. Riktigt tyst, då är det under 30 decibel. Mäter man ett instrument så hittar man sällan tystare miljöer än så. Men har man fina mikrofoner, då tittar vi på i det här tysta rummet nu. Där har vi ungefär minus 20 decibel. Det är nästan lika tyst som i världsrymden. Till och med ord som men för livet har använts. Den tystnad vi har i det här ekofria rummet eller tysta rummet, det är ju en artificiell tystnad. Och det här gör att vi sätter oss i en situation som vi är inte programmerade för. Jag har ju ganska många som har besökt det labbet, jag ska säga tusentals personer. En del vänder direkt, de kommer in. Skulle du tvingas vara i en sån miljö så skulle du psykiskt, du skulle inte härda ut helt enkelt. Vad är det för men för livet? Till exempel typ om du är med i krig och så är du med och hämtar grejer och sen så kommer du hem igen. Och så påverkar det dig efteråt också. Det finns en annan YouTuber vid namn Gordon Devon. Han lyckades vara här inne i 2,5 timme. Ja, men det kommer vi slå i. Men är ni redo att kliva in? Det de kan bli medvetna om, det är till exempel att de har en tinnitus som man kanske inte har varit medveten om tidigare. Och det är så med ljud. Har man en gång blivit medveten om någonting som stör eller låter, så har hörseln eller hjärnan en förmåga att fastna vid det. Är ni redo? Ja. Kliva in i det tysta rummet. Åh jävlar, det är helt det är en dörr till. Men jag vill säga, har ni gått på toaletten och sånt? För att när ni går in här så får ni inte lämna. Jag har gått på toaletten. Jag har inte gått på toaletten. Ja, okej, men jag struntar i det då. Jag går inte på toaletten. För du kommer inte få gå på toaletten där inne. Nej, men får jag inte? 10 timmar börjar nu. Oh my god. Åh jävlar. Vi har inte gått in än ju. Men det var en så tjock dörr. Efter en timme någonstans, kanske lite mer, då börjar man höra sitt blodomlopp och det kan vara väldigt jobbigt. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Nej, fy vad äckligt! När man går in i det här tysta rummet så känns det som att man sätter på sig typ så här noise cancelling hörlurar. Om man tänker att det är ett vakuum av ljud, att det liksom finns inte runt omkring oss, så känns det. Okej, okay, då stänger jag då. Okej, okay. Det är så äckligt. Det känns som att så här, det är äckligast att lyssna på dig, Viktor. Kommer också höra den andra individen. Framförallt så hör man magkurr och liknande. Men sen så fort du rör dig eller gör någonting. Så när Jennifer pratar så känns det som att jag kan inte bestämma hur nära Jennifer är mig. För det känns så att hon pratar direkt i mitt öra. Det är både obehagligt men också väldigt skönt för att jag äntligen hör vad de säger. Ett litet hangout area. Det där kan man sitta ju. Det är en tron där nere. Jag har fått det. Vad har du fått? Menet. PTSD. Ja, jag har fått menet för livet. Det har gått 5 sekunder. Det är redan. Och jag har redan fått menet. Menen blir exponentiellt mer och mer. Sen en annat men, det är ju att du kanske upptäcker att du har en arytmi. Det vill säga att hjärtat slår ojämnt. Vilket det gör nästan för oss alla. Men där inne, efter en lång period, så blir det här väldigt uppenbart. Och det äter sig in i huvudet. Men jag och Ara tänkte lämna er här inne. Och så kommer vi tillbaka om ett tag och ser hur ni mår. Ja, ramla inte så ni slår landar på den där. Jag ska landa. När Örjan kommer hit så kommer vi sitta så här med båda två. Spettade på den lilla. Låda. Bara gakt igenom naven. Varför finns det en pinne som sticker upp mitt inne i det här rummet? Oj, den ska jag ta bort. Nej men ha så kul här inne då.
Tack. Och glöm inte att vara tysta. Hej då! Hej då! Att man skapade trauma, ja, definitivt om du blev inlåst. Men så länge du har möjlighet att öppna dörren och gå ut när du vill, så tror jag risken är liten. Men inte noll. Nej, jag är faktiskt lite besviken på rummet. Varför då? Alltså jag menar absolut, det var väldigt tyst. Typ det tystaste jag någonsin varit med om. Men alltså så tyst var det ju inte. Men... om jag bara får lite tid på mig, jag svär jag kan hitta en plats som är typ lika tyst. Ett ensamt tomt rum i ett övergivet forskarlab någonstans i Sverige. Här inne måste det vara riktigt tyst. Alltså 25 okay. till 30 decibel. Nej, 19 till 30 år. Det var när du höll på att fucka med din jävla lins. Jag kommer hitta något som inte bara är lika tyst. Jag kommer hitta något som är tystare. Jag har precis insett att det finns en annan svensk som har varit här och gjort en video. Anna Kramling, som är en svensk schackspelare vars mamma också är en grandmaster. Hon testar att spela schack här inne. Därför tänkte jag att våra två försökskaniner idag också ska testa att spela schack här inne. Mm. Vad har hänt med din tumme, Viktor? Det är Jennifer. Det är inte jag. Vad har du gjort? Jag vet inte, jag vet inte. Klara, färdiga. Jävlar, jag har aldrig varit mer intensivt. Det gäller att vi är tyst. Nej. Nej, inte min häst. Nej, nej. Vänta, det är fuck. Nej, det är schack. Det är inte schack. Det är visst schack. Va? Oj, fuck. Det här är vad jag kallar schack. Oj, Jennifer, nu är du illa ute. Nej. Det här är vad jag kallar schack. Det är schack och det här är det jag kör upp. Yes! Nej! Yes! Jag kunde ju ta dig där! Bara bing, bara boom! Gick det bättre än vad du brukar? Det gjorde det faktiskt. Jag gjorde inga misstag. Jag gjorde inga grymma drag. Två misstag. Men tre bästa draget. Men du förlorade väldigt hårt. Men okej, Viktor, ifall vi hade kört sudoku så hade jag fan ägt. Ska vi göra det då? Nej. Vi kör inte sudoku. Nej. Men Jennifer, du kör sudoku ofta. Ja. Hur ofta då? Men jag pratar inte med mig. Nej, okej. Hur har din dag varit, Emil? Dålig. Varför då? Kallt och det blåser jättemycket utomhus. Sista! Ja! Nej! Nej! Men Jennifer, kände du att det var enklare eller svårare att köra här inne? Det var svårare på grund av att du satt här och höll på en massa... Va? Ja, men spännande experiment. Så där ser man. Där ser man. Vad har vi kommit fram till? Det officiella skurkarnas skurk-kortspelet är här! Släpp lös din inre skurk och bli den ultimata skurken med skurkarnas skurk-kortspelet! Det är kort. Det är ett fantastiskt roligt kortspel för dig och dina vänner där ni kan ta reda på vem av er som faktiskt är den bästa skurken. Jajamän, ett kortspel. Ni hörde rätt. Det är ett helt unikt kortspel som är baserat på vår kritikrosade bokserie Skurkarnas skurk. Man kan vara skurk. Skurk! Man kan slåss. Kortspel! Vi har spelat det på kontoret och vi har alla tyckt att det är väldigt, väldigt roligt. Och sen var alla ovänner, okej? Okay? Så det är att Jonathan kan dra åt helvete så. Från och med den 1 februari så finns denna fantastiska produkt och detta fantastiska kortspel att hitta på de flesta platser där man kan köpa kortspel. Till exempel Akademibokhandeln, ifall du köper den i verkligheten. Annars finns den på Adlibris och Bokus. Om man är äldre än 99 så är det strikt förbjudet att spela spelet. Ni får inte! Skurka med dina vänner i I just want to be cools nya skurk-kortspel, skurkarna skurk-kortspelet av I just want to be cool. Var det reklamigt nog? På ängen, där måste det ju vara riktigt tyst. Nu blåser det lite i och för sig. Vi är mitt ute i Luleå. Det här är de djupa norrländska skogarna. Vad är det? Där inne var det ändå. Du förstör ju, du fuckar ju nu va, genom att prata. Ja, men det är bara för att det är en bilväg i närheten. Oh my god, ge mig ett försök till och jag svär. Jag kan hitta någonting som är jävligt tyst. Nu du kör tysta leken. Okay. Så ser vi ifall det händer någonting. I 5 minuter. Okej. Okay. Så ser vi ifall det här rummet är så elegant. Ja, om det är så elegant som det säger att det är. Hittills har inte jag tyckt att det var jobbigt en enda sekund. Men det kan ju vara för att vi pratar konstant. Vi har ju inte testat egentligen superhårt i och med att vi faktiskt pratar med varandra ganska mycket. Så nu ska vi bara testa att vara tyst ett tag och se vad som händer. 5 minuter, 10 minuter. Vad behövs för att vi ska börja må dåligt? Vi kör 10 minuter. Ja, okay. Länge, och då är vi helt tysta 10 minuter. Ja. Bara för att gå. Jennifer.
Det har gått 10 minuter nu. Hörde du min mage, Micke? Jag hörde min mage, Micke. Ja, jag hörde min mage också jättemycket. Det tjupte lite i öronen. Jag har lite så här, alltså pip typ. Jag ska göra prank. De får inte höra oss. Vi smyger in här. Speciellt, det var ju något här skjutspel och så skulle man... Nej men gud! Åh, fan vad jag jävlar! Hallå! Det var på riktigt en så här terror, nästan hjärtattack i tysthet. Ni har varit här inne i 1 timme och 51 minuter just nu. Boom baby! Yeah! Dead ground! Men och börjar ni känna några men? Man hör sin kropp väldigt mycket och varandras kroppar. Vänta, vi måste gå upp lite här. Ni säger att ni hör varandras kropp. Jag hör ju så fort det kurrar i min mage eller Jennifers mage så hör jag ju det. Ja. Eller ifall man måste svälja typ. Det känns så jobbigt för jag vet att Jennifer kommer höra mitt... Ja. Men jag har ju ett konstant ett tjut i öronen. Ja, det hörde jag också. Det piper i öronen. Det är tinnitus. Ja. Nej, det är ju bara... Så brukar det vara ibland bara. För att det här testet verkligen ska utföras korrekt så kommer vi senare i videon att totalt släcka det här rummet. Ni kommer behöva lägga er ner i totalt kolsvart mörker och vara tysta i 1 timme. En timme steg. Åh fy fan! Låt mig höra det. Hur skriker du? Ah! Tack. Det är och Jennifer. Ah! Det vägde lite mer åt ena hållet. Jag tror det var Viktor. Nej! Oh! Jag fick ont i huvudet av... Jag fick också ont i huvudet att skrika. Men ska vi lämna dem igen då? Ja, nej. Vi får fortsätta på vår jakt efter den tysta platsen. Åh nej! Man brukar alltid säga att det är supertorrt ljud i en bil. Det är för att det är så himla tyst. Det här är typ samma känsla som jag fick när jag gick in i det rummet. Nej. Det är ju ingenting som låter, det är ju tyst ju! Det är dock storm ute. Ja, det är stormens fel. Nu ska vi se om man kan höra någon skillnad på när man släpper en knappnål i ett vanligt rum och världens tystaste rum i Sverige. Ja. Alltså, det låter ju lite grann. Nu ska vi se hur knappnålen låter i världens tystaste rum i Sverige. Jag tror jag kommer höra. Men, oh, sorry, så låter det. Alltså det låter väldigt mycket högre bara. Okej, Jennifer. Ja. Är du redo? Jag är redo. Nu ska jag äta chips. Ja. Du ska blunda. Ja. Och så ska du se om du kan höra det. Ja, ja men jag är redo. Jag hörde, Victor. Bak! Det låter som att du sitter här och äter den. Okej. Okay. Ja, är du beredd? Ja. Det är inte så här. Det är jättetydligt ju. Okej, men nu då? Ja. Det går ju inte. Det här går inte. Det kan... Vad gör du? Vad gör du? Släpp bort det här. Tyst! Hallå! Vad håller ni på med? Ni har varit här inne i snart 4 timmar. Oh my fucking god. Men ni har slagit Gordon Devons rekord i det här rummet på 2,5 timme. Men vi har också pratat hela tiden. Det känns som att vi har fuskat lite grann. Ja, jag tycker också det. Så att snart kommer jag tvinga er att vara helt tysta. Jag kommer släcka lamporna. Ni ska lida. Det känns inte som att ni lider. Åh fy, gör den så hela tiden. Ja. Nu har de fått lida lite i alla fall. Ja. Men ska vi lämna dem igen nu och sen... Ja. Vi är också testade att utföra. Ja, vi är också testade. Nu har jag tagit mig till en sjö här. Ja, men... En lugn sjö. Det är för att vi... Ja, men jag ska visa bara att det här är en tyst och lugn plats där ungdomarna i Luleå kan njuta av sin öl. I fred. Ska vi gå ut på isen? Ja, vi kan testa. Nu är vi på isen. Det är ändå lite obehagligt. Wow, jag kände typ att det sviktade lite. Men det är bara för att det blåser. Jag svär att om vi hittar någonting som skyddar mot vinden, då kommer det vara tyst. Men det kommer inte vara något... Jo, men jag svär bara. Okej, nu ska vi se skillnaden på när man släpper en bok. Högt. Okej, nu ska vi se hur boken låter i världens tystaste rum i Sverige. Och ni också, tysta. Men jag är ju varit tyst, det är bara... Det lät högre. Det lät högre. Ta din, vet du, din Celsius och så ska vi testa om slurp då. Blunda och testa om du har det här. Där. Ja, vad fan? En Celsius.
Gjorde det? Gjorde du? Ja. Jag hörde inte. Yes! Men testa om jag häller det rakt ner i svalget. Där. Okej, det är det. Jag vet inte hur jag tänkte att det där skulle gå. Låter det annorlunda när man släpper en fjäder i ett vanligt rum och världens tystaste rum i Sverige? Alltså jag hörde någonting. Nu kommer jag vara tyst faktiskt, för jag är faktiskt, det här är jag faktiskt intresserad av. Jag vill vara tyst. Jag vill bara berätta, jag faktiskt, det här tycker jag också ska bli kul. Inga kroppsljud. Det är inga kroppsljud, inte ett endaste kroppsljud. Ah! Oh my god! Okej, okay, vi gör det igen då. Blunda. Ah! For fuck's sake. Oh. Okej, okay, nu gör jag det på riktigt. Där. Där. Man hör det! Shit, men då var det ett vetenskapligt experiment och lyckat. Ska vi ut nu och utföra och fortsätta? Men Ara, det är kallt utomhus. Ja, men vi måste. Vi har ett sista test att göra. Ja. Nu är vi mitt i den djupaste av norrländska skogar, Ara. Alltså, det är ganska glest upp till... Nej, Ara, det är det här jag snackar om. Men här är vi ändå skyddade från... Alltså, vi är skyddade från en del av vinden. Vad fan? Han låter ju... Varför låter det så mycket? Okej, jag vet ett ställe som jag 100% garanterar kommer vara tyst. Titta på pinnen där. Kolla på den. Okej, jag måste få Jennifer att lämna det här rummet. Och jag kommer på en plan hur det ska gå till. Det finns en sak Jennifer hatar mest av allt i hela världen. Och det är stela tystnad. Och så fort en konversation slutar så blir hon galen. Sveriges tystnadsrum, så kan jag nu också se till att det blir Sveriges stelaste tystnad. Och då kommer hon att springa ut därifrån och jag kommer vinna. Så nu måste vi väl ändå närma oss den djupaste skogen. Där har vi liksom ändå vägen. Ja men oh my god, Ara, jag har väl inte tid att ta oss på någon jävla flera timmars expedition. Jag tror fan att vi har det jobbigare nu än vad de har. Ja, oh ja. Du håller på med pinnen där, ser jag. Ja, det är nästan så att det inte är ett straff längre, utan att det ändå är en, litet, det är en liten vinst. Vad gör du nu? Säg någonting. Men säg någonting, vad gör du? Sluta titta, Victor. Säg någonting. Jag kommer nypa dig om du inte säger någonting. Men säg någonting! Nu nyper jag jättehårt. Kickle, kickle. Vad gör du? Nöp mig hårt, aj. Ja, förlåt. Jag kan inte säga att det inte var meningen, för det var verkligen meningen. Victor. Lägg av! Nej, Jerry! Lägg av! Åh, gud. Jag körde huvudet rakt in i denna. Nu gjorde du någonting jobbigt mot mig. Så nu måste jag få göra något jobbigt mot dig. Jag gillar att sitta nära folk när jag fikar. Åh, fy fan. Det är ingen vind här i alla fall. Nej. Så låt oss se. Gå inte. Alltså seriöst, Sara. Det första stället vi var på, det var det tystaste. Men om du testar hur högt det kan bli? Nej, jag kommer upp till 80. Gjorde du vinst det här? Men jag vet inte, det var du som vinner det här. Va? Alltså, de har nästan varit där i 9 timmar nu. Jag tror att anledningen till att de har klarat sig så här länge är för att de inte har gjort testet ordentligt. Vi ser åt dem att nu kommer vi släcka lamporna. Total tystnad. 1 timme. Inte ett ord får de säga. Och om de klarar det, ja, då har de klarat 10 timmar. Ja. I världens tystaste rum. I Sverige. Jennifer har, vet du det, både kicklat mig och nytt mig och tart mig. Victor var jättetyst jättelänge och bara stod och tittade på mig. Och jag behövde få någon reaktion och då ja, var det nypas. Exakt, jag gör bara det som krävs. Nej, då kan vi göra så här, Jennifer. Jag har lagt märke till att du är ovanligt tyst just nu. Är det någonting som tynger dig? Ja, Jennifer. Ah, just, ja, Jennifer. Vänta, låt mig ta det från mig. Hej, jag är här för Jennifer, kan du vara tyst nu så kan vi spela här snart. Ja, men... Vad roligt att fråga Jennifer. Nu kommer jag börja prata igen, för du visar mig respekt. Hey, vill han komma och lita på? Det stämmer. Nu
har ni snart varit här inne i 9 timmar. Jajamän! Vi har dungit! Men, det är dags för er svåraste utmaning hittills. Ni kommer behöva vara totalt knäpptysta och Jara kommer kunna övervaka om ni är det eller inte. Hur då? Vi har en ljudinspelare där ute och vi ser om ni pratar. Om ni fuskar, då är ni diskvalificerade. Jag älskar att vara tyst. Det gör inte alls, du gillar inte. Du pratar ju hela tiden. Jag älskar att vara tyst. Nej, det gör du. Nej, jag vill tänka. Ni kommer inte bara behöva ligga ner och vara tysta. Det kommer även vara kolsvart. Vi ska ta bort 2 sinnen och se vad som händer med vår hjärna. Kommer vi kanske få men för livet? Då börjar 1 timme nu. Åh jävlar! Hej då! Det hade varit väldigt jobbigt om de fick med en för livet. Ja, verkligen. Ja. Åh fy fan, nej, sluta, jag kommer bli rädd på riktigt. Nej, Victor, nej. Sluta, nej! Åh fy fan, verkligt, nej, Victor, sluta! Nej, sluta. Victor skrämmer ju mig bara. Det är inte tyst och det är inte mörkt. Jag ser ju en skepnad av en läskig man framför mig. Victor, var är du någonstans nu? Nej, inte mot dig! Nej, fy! Inte, titta inte så! Nej, fy! Nej, fy! Victor! Okej. Farväl, Victor. Nu hör ni ett tag. Och det är sannoliken tyst. Man kan liksom höra hur mina ögon rör sig i ögonlocken. Det som är jobbigt är också helt kissnödigt. Jag ska kämpa för er skull. Glöm inte att gilla och prenumerera för er skull. Det som är väldigt äckligt är att jag börjar känna att jag inbillar mig saker. Faktiskt på riktigt. Jag börjar inbilla mig att någon står framför mig. Och att jag hör saker. Jag hör röster. Okej, det har nu gått mer än 1 timme. Vilket betyder att de har klarat det. Jävlar! Det blir som ett slag i hjärnan typ det här. Grattis, ni har nu varit här inne i 10 timmar. Och ni klarade också den sista timmen. Hur var det? Det var väldigt obehagligt. Var det på riktigt? Sista timmen var fruktansvärt obehaglig. Att man öppnar ögonen och inte kan se någonting alls. Då blir det liksom att man börjar inbilla sig att det är monster som står. Alltså så här, det skulle kunna vara ett monster som står antingen där borta. Eller liksom här. Och sen började jag höra, jag hörde någon liten röst. Va? Ja, det gjorde jag. Jag hörde en ganska tidigt. Nej. Jo, 100% seriöst. Så kändes det verkligen som jag hörde någon som var här. Som sa, gör det. Jag lovar på fullast allvar. Alltså, förlåt Jennifer. Och jag vet vem det var som va? Sa vem då? Nej, jag har en riktig, en tydlig vilken vems röst det var. Ja, det var Aria. Ja. Ja, det var det. Jo, det låter som att jag fejkade, men jag gör inte det. Jag ligger där i lugn och ro och jag känner tydligt att jag hör Aras röst precis här. Så, typ. Men kände ni att det var stor skillnad på att vara här i totalt tystnad och mörker än att de resterande 9 timmarna när jag var här? Det var ju svårare att vara när det var mörker. Ja. Mycket svårare. Jag var väldigt nära på att avbryta på riktigt. Ja. Men det är dags för er att gå ut härifrån. Och det är skitäckligt. Det känns helt sjukt att gå ut från det här rummet. För helt plötsligt så man bara hör så mycket. Jävlar, vad ekigt och äckligt allting är. Ni inser väl att ni aldrig någonsin kommer vara på en lika tyst plats som där. Det är ångestladdat på riktigt. Att det aldrig kommer vara så där skönt igen. Jag vill bara in igen i min safe space. Det känns som att den här lilla boxen vi har varit i är liksom där jag ska vara. Jag vill aldrig gå någonstans igen. Oh. Men okej, men Jennifer, om du får välja då, Jennifer. Du är inlåst här för all framtid. Ja, nej, men det är så. Kan jag få in alla att vara här? Ska alla vara här? Alla här ska vara här. Då går det bra. Ja. Om alla kommer hit. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Och tack så jättemycket till Örjan och Luleås universitet för att vi fick vara här. Glöm inte att prenumerera på kanalen och gilla klippet så missar inte ni när nästa video kommer.